Tjena, Otto här. Det har hänt en hel del i SmartEye, inte minst på en stor mässa i Las Vegas. Så att jag tänkte att vi kikar in på det och då kan vi ju passa på det och titta på förväntningarna inför rapporten, bokslutskommunikén, Q4. Så vi kör. Ja, det där ser ju coolt ut. Nu var jag tyvärr inte där själv. Men SmartEye har postat en video på hur deras monter såg ut. Och nu gäller det att vara observant, för här går det fort. Nu var jag i Japan för inte så länge sedan på en annan mässa. Och den montern var betydligt mindre. För att nu visar man nya förmågor som man inte har visat marknaden tidigare. Och det är det vissa pressmeddelanden här då handlar om. Så att det här är riktigt intressant att se vad det är för nya saker man har jobbat givetvis länge på, men som man nu presenterar för marknaden. Men innan vi kör igång så klicka gärna in på hemsidan och anmäl dig till nyhetsbrevet om du inte redan har gjort det. Och sen har jag en tjänst som heter Premium. Nu är det så här att jag gör det här helt kostnadsfritt. Jag bevakar bolag. Jag är helt oberoende från de bolagen jag bevakar. Jag försöker hitta och gräva det som är bra, men också det som är mindre bra. Och det kommer du höra även i det här klippet, att det finns saker att vara observant på. Och då är jag lite beroende av intäkter, för jag har driftskostnader och jag har också en motivation som är lite beroende av om någon är intresserad av att lyssna på mina tankar när jag tänker högt eller inte. Det här faller ju rätt platt om ingen skulle vara det. Så då har jag en premiumtjänst och där går jag lite på djupet, och går man in på hemsidan så ser man också vad man får i premiumtjänsten. Men oavsett det så kan man gå in på SmartEye-sidan, och här uppdaterar jag grafik kring bolaget, alltså hur nyckeltal och så vidare. Det kommer jag också prata lite mer om i dagens klipp. Så klicka gärna in, anmäl dig till nyhetsbrevet och häng gärna med som premiummedlem. Sen ger ju inte jag några rekommendationer. Du måste ju göra egenarbetet. Det här är kompletterande till ditt eget analysarbete. Så var och en måste ta ansvar för sina investeringsbeslut och se det här mer som en vägledning. Jag bevakar en rad bolag, och exempelvis en konkurrent till SmartEye, Tobii, har jag under bevakning i min premiumtjänst. Nu är jag inte investerad i Tobii för tillfället, men jag analyserar och följer bolaget för att se om det skulle vara relevant och intressant ändå. Och sen är det så att det kan vara flera vinnare i den här branschen. Jag tror att SmartEye är ett gott exempel på där det finns utrymme för fler att vara lönsamma, men inte så jättemånga. Och vi har SmartEye, vi har Seeing Machines, vi har Tobii, och sen har vi en rad andra spelare som vill vara med i den här matchen. Därför att marknaden förändrats. Hur du bygger en bil förändras. Och då kan det komma in nya spelare när plattformen blir helt mjukvarudefinierad. Då kommer hela bilindustrin, och den är redan i stor omställning. Så det här måste man följa. Man kan vara intresserad av ett bolag, men man måste också följa branschen och utvecklingen och se vilka som blir vinnarna i det helt enkelt. Och det försöker jag också ha ett öga på, såklart. Ja, innan vi går tillbaka till det som SmartEye då annonserade på mässan, så ska vi gå tillbaka till vad jag sa efter rapporteringen av Q3. Och jag brukar dela ut tummar. Jag tänker inte gå igenom alla, men jag tänker gå igenom de 2 gula tummarna där jag inte var helt tillfreds ännu med situationen. Och den första gula tummen, den gav jag på burn rate, kassa och kredit. Och då hade vi en skuld på 150 miljoner kronor. Och vi hade ett utrymme, kassa plus outnyttjad kreditfacilitet på 106 miljoner. Och vi har dessutom en ganska hög burn rate där bolaget fortfarande inte har positivt kassaflöde. Så det är en fråga som vi har fått en nyhet kring. För det bolaget har gjort är att de har tagit in kapital. Och det har man gjort via obligationer.
Och det här tyckte jag var positivt, för dels så gjorde man det ganska snabbt, det vill säga att marknaden hade ett intresse av att teckna de här obligationerna, och man gjorde det utan säkerhet för investerarna, vilket normalt betyder att det finns en investeringsvilja, men också att man då normalt också får en lite högre räntesats. Men räntesatsen var helt okej för det här. Den är 7% per år plus 3 månaders Stibor-ränta. Och då kan man jämföra det med den nuvarande krediten, och då blir det en viss besparing. Men eftersom man ökar belåningen från 150 miljoner fram till nu då, till 300 miljoner, så blir det ju ur ett monetärt perspektiv en högre räntekostnad. Men det förändrar situationen kring kassan. För istället då att ha en kredit som nyttjas och fortsätter nyttjas med osäkerhet kring den, så har man nu istället, man har en skuld på 300 miljoner och man har 150 miljoner, om vi går tillbaka då till slutet Q3, kvar av den. Och nu har vi ju säkerligen haft burn rate även i Q4, vi ska komma tillbaka till det. Så det troligtvis är det inte längre 150 miljoner, men det skapar ytterligare utrymme, och det här gillade marknaden. Nu tycker jag att vi ska avvakta Q4-rapporten för att se vad burn raten ligger på innan vi drar förhastade slutsatser om de här tummarna. Men marknaden gillade uppenbarligen att bolaget har säkerställt finansieringen och bytt från den här kreditfaciliteten till obligationer, som också är en mer långsiktig lösning. Ja, så vi får vänta och se helt enkelt. Bra förutsättningar, bättre förutsättningar än tidigare. Men fortfarande så ska vi se hur affären utvecklar sig mot positivt kassaflöde. Den andra gula tummen, den handlade ju om att DMS-affären i princip är avgjord definitivt för Europa, eftersom lagen träder i kraft här i juli 2026. Och därmed så är det indesignat i de bilmodeller som kommer, och att det kommer ske en upprampning här fram till dess och även efter det. Men däremot nästa generation, alltså när man tittar på hela kabinens övervakning, som är nästa stora steg, där har vi ju inte sett än vilka vinnarna blir. Och då återigen handlar det om att vara positionerad med den typen av teknik som krävs för att vara positionerad för cabin monitoring. Och då har jag sagt att vi vet för lite än om SmartEyes position. Och det leder oss faktiskt in på det som hände på mässan. För det kom en kavalkad av nyheter som är ganska småsmälta i den kontexten, om man inte gräver ganska djupt i förståelsen kring dessa pressmeddelanden. Så det jag tänkte göra här och nu, det är att gå igenom de här 4 pressreleaserna och se vad de säger oss om positioneringen inför framtiden. Ja, och det första pressmeddelandet, det är i samarbete med ett bolag som heter Alps Alpine. Och för att förstå pressmeddelandet så bör man också börja med att förstå problemställningen. Och problemställningen har vi här till höger. Och den är att man kan placera den här kameran som övervakar föraren på väldigt många olika ställen. Du kan ha den på sidstolpen här till vänster. Du kan ha den som Nissan-bilen här visar på ratten, vilket för övrigt är en ny Nissan-modell som kommer med SmartEyes teknologi. Fotot har jag tagit själv i en monter i Japan. Och då ser man ju att kameran, var den är placerad. Den är synlig här. Vi ser också Teslas kamera här. Jag tänkte bara ett exempel på vad det kan sitta en kamera. Det går ju också att ha en kameran i själva backspegeln. Det finns olika alternativ till det här. Och vad är då den optimala placeringen? Ja, men det beror ju lite grann på vad man är ute efter. Och när jag frågade SmartEye kring det här, så sa de att det är kunden som styr. Och SmartEye måste ha förmågan då att placera kameran där kunden önskar. Och sen kan det handla om var du får kostnadseffektivitet. Om du ska bevaka hela kupén eller om du ska bara bevaka föraren. Så hur många kameror behöver du för att göra det? Och vad är den optimala placeringen? Och det här varierar. Men innan vi pratar om lösningen på det här och vad det är som är nytt i det här, så är det väl bra att förstå vilka Alps Alpine är. Alps Alpine är en stor Tier 1 integrationsspelare inom bilbranschen och även i andra branscher. De har 27 000 anställda. De säljer för
ja, vi pratar 60 miljarder svenska kronor ungefär på årsbasis. De har 15 000 produkter i sin portfölj. De har många produkter, sensorer och så vidare som är lämpade då för bilindustrin. Jag bevakar även ett bolag som heter Acconer som tillverkar en sån radarsensor där Alps Alpine är delägare i Acconer och därmed använder den tekniken in i sin implementation. Men det är en parentes, men ändå viktigt. Och så har de en massa patent och de lägger ner en massa pengar på utveckling. Det här är alltså en stor spelare inom bilbranschen för utvecklingen som leverantör då till de stora drakarna. Och då om man då ska omsätta det här pressreleasen till enkel svenska. Det här handlar om industridesign, det handlar om integrationen i bilen, hur man förpackar den här lösningen. Så den enkla förklaringen, det är hur får du den här DMSen att fungera utan att störa bilens design. Och här har man då lyckats att sätta kameran bakom displayen. Alltså det är samma display som visar dig all annan information från hastighetsmätare och infotainmentsystem och you name it. Så har man placerat kameran utan att den överhuvudtaget syns. Så ingen synlig kamera, hårdvara överhuvudtaget. Och man har satt den så att den pekar mot föraren och därmed så får du optimal optik och prestanda i relation till vad du vill uppnå där. Och vad är budskapet i det då? Ja, det är att det här med DMS, det är inget designproblem. Och då den som är designer, alltså den som sitter och konstruerar framtidens bilar och funderar på vart vill vi ha kameran? Ja, jag gillar inte när den sitter på ratten, det är inte visibelt snyggt. Eller ja, kanske vill ha den i mittbackspegeln, det är inte optimalt för vissa av de förmågor som vill vi kunna läsa från förarens ögon och så vidare. Sidostolpen. Ja, här säger man, vi integrerar den i panelen så kameran syns inte helt enkelt. Och det är vad Smarta vill berätta för marknaden, att design är inte ett problem. Ja, nästa pressrelease, den berör ett annat område som vi som kör bilen eller vi konsumenter, eller vi väljer bil, vi kommer inte ha en aning om den här typen av frågeställningar. Det här handlar om systemarkitektur. Varför är det viktigt? Ja, men det är viktigt. Det som sker i bilbranschen, det är att man försöker att få ner kostnaderna för bilplattformarna, och det gör man genom att flytta beräkningar som görs i bilens datorer till färre chip och integrerar förmågor. Då uppstår ju problematik. Det vill säga, vågar man göra det? Är det säkert att blanda olika typer av informationsflöden in i en viss beräkningsmodul som är hjärnan i hela bilen? Och då finns det här är en nischspelare. Det här är de grymma på. De kommer mer från en ännu miljö som kräver den här typen av säkerhet, alltså militär och så vidare, där man har helt andra krav och har tagit sig in i bilbranschen för att här närmar man sig den typen av krav när komplexiteten att bygga den här arkitekturen i bilen blir mer och mer komplex. Och vad är det då man försöker säga? Ja, det man säger är så här: hur kan man säkerhetskritiskt bygga framtidens konsoliderade bilplattformar utan att något stör det här? Så här, vågar du verkligen ha olika typer av belastningar utan att det påverkar bilens säkerhet? Och det kan handla till exempel om att du ska ha färre datorer i bilen. Så vilka typer av beräkningar vågar du blanda mot en processor? Och det kan ju handla då om att vissa saker är mer säkerhetskritiska än andra. Och man behöver isolera vissa saker rent tekniskt för att känna sig trygg med hur den här plattformen utvecklats. Så vad är budskapet här? Då har man med den här nischspelaren Green Hill Software som finns i Kalifornien, är nischade på det här. Det är ingen stor spelare, men de är i premiumsegmentet, alltså när det är riktigt avancerat, då är de där och kan sin sak. Så de är en nischad premiumspelare inom ett väldigt område som är väldigt komplext, det vill säga säkerhet inom mjukvaru, hur du designar mjukvara. Och då säger man egentligen i det här pressmeddelandet att vår teknik från SmartEye, den har vi testat med Green Hill Software och vi är redo att köra det här i de mest avancerade och mest krävande arkitekturerna
Det här är inget sidoprojekt, utan vi i SmartEye, vi är integrerade in i hjärtat av beräkningen som sker i bilen för att ta hand om de här förmågorna. Det är mitt sätt att försöka förklara det. Jag tycker ju att man behöver läsa själv och förstå. Och så finns det någon som är väldigt tekniskt bevandrade som kommer tycka att jag förenklade något. Och så finns det någon som inte förstår någonting som kommer känna så här: vad skönt att någon ändå försöker förklara det. Och det är mitt mål här. Det är att förklara att det här är en systemarkitekturfråga där man skickar ett budskap till marknaden att det behöver inte vara någon risk att köra SmartEye in i den här konsolideringen av datorer i bilen. Det tar oss in på nästa område. För då kan man säga så här: men den här konsolideringen av processorer och så vidare, det är ju inte alls framtiden. Framtiden är ju faktiskt en helt mjukvarudefinierad plattform som är omdesignad från grunden. Nu blir det mer komplicerat. Nej, men vi säger så här: bilar i framtiden, de är under utveckling. Att man har en helt annan metodik för att bygga dem. Alltså att allt är integrerat på en basplattform med chip och allting. Och det är det som är ett hot mot SmartEye framåt. Eftersom det är andra spelare som kommer ha det här, DMS-förmågor, interior sensing-förmågor. Det kommer vara helt integrerat i chippen från chiptillverkarna. Och då kommer nästa pressrelease här och handlar just om en chiptillverkare. Den här aktören, det är en jätte det också. Om jag jämför med Alps Alpine, som då omsätter ungefär 60 miljarder svenska kronor om året, så omsätter de här 80 miljarder svenska kronor. Och då ska vi, för att liksom sätta det i kontext till ett svenskt bolag, bara så att man har lite koll. Saab har ju gått som tåget på börsen. Saab har ju gått från 60 till 80 miljarder i årsomsättning. Så har gått från ett Alps till ett Renesas Electronics, som det här bolaget heter. Och vad är det de presenterar då? Jo, återigen för att förenkla. Det här är en go-to-market, det här är en plattformsfråga. Alltså hur gör man det lätt att välja en DMS utifrån att det ska integreras och det ska skala. Det vill säga, hur kan en biltillverkare snabbt få den här SmartEye-funktionen när man faktiskt väljer plattform redan för framtiden. Och då visar man här att den här DMSen, den är färdigintegrerad på ett chip. Alltså man pratar SoC, System on a Chip. Alltså hela bilens, det jag pratade om innan, man konsoliderar processorer och så vidare. Nej, tänk er att man omdesignar allting. Du har ett chip där allting, systemet är redan färdigdesignat. Och vilket då skulle vara ett hot normalt mot SmartEye. Och här visar man då tillsammans med någon som bygger den typen av bilplattformar och levererar det till bilbranschen, att vi är redan integrerade i en sån lösning. Så i framtiden så kommer vi att se, även om vissa biltillverkare kör den här konsolideringen av processorer, så kommer framtidens bilplattformar att vara helt nyutvecklade. Och hotet mot SmartEye skulle vara då att de här chiptillverkarna integrerar förmågor från konkurrenter till SmartEye eller bygger det helt själva från grunden. Och här har man alltså ett partnerskap med en av de här stora integratörerna. Så budskapet här är att vi finns redan i den tanken. Vi finns redan indesignad för nästa generations bilar när det gäller de här förmågorna. Så det här är systemarkitektur på nästa nivå. Och vad är budskapet då? Jo, de säger så här: för dig som bygger vidare med chipkonsolidering, vi finns där och vi har visat att det går. För er som väljer en helt ny plattform, vi kan totalintegreras i det redan från början och vi har redan visat att vi kan göra det. Så att det här är ju framtidssäkrande. Det här är ju inga intäkter här och nu. Det här är ju att visa att förmågan bolaget besitter är att vara nära den här typen av utveckling. Att de är insläppta i finrummet kring framtidens utveckling och att de är med och formar framtiden snarare än att bli offer för vad som händer på marknaden. Det är så man ska se det här. Otroligt starkt budskap skulle jag påstå. I nästa pressmeddelande så går vi tillbaks till det här med kameraplacering och kameraförmågor i kupén. Och det man visar här tillsammans med Airy 3D, som också är en liten nischspelare som har tagit fram en exceptionell mjukvara för 3D djup. Alltså att med hjälp av tvådimensionell kamera kunna fånga djupet i en miljö. Och då pratar vi om den här in-cabin monitoreringen. Det vill säga att vill man bara ha en kamera
och fortfarande monitorera hela kupén utifrån de krav som kommer även där. I framtiden så måste du för att få 5 stjärnor i Euro NCAP till exempel kunna upptäcka en händelse i baksätet eller ett kvarglömt barn till exempel. Och då behöver man förmåga för det. Så vad är det man säger i det här pressmeddelandet? Det man säger är så här att få en enkel 3D-förståelse av människor i bilen utan att addera en massa hårdvara, det vill säga fler kameror, ställs i kontrast då till den här Alpine-integrationen bakom displayen. Här pratar man då om att inga problem för oss att göra in-cabin monitoring med bara en enda sensor. Och det här gör att man kan få ner kostnaden, man kan göra det mindre komplext. Så återigen så berättar SmartEye att beroende på vad kunden har för krav eller för förväntningar så har man mjukvara för att kunna göra det här oavsett kameraplacering och oavsett hårdvaruvalet då. Så att återigen en positionering för in-cabin om man vill göra det kostnadseffektivt. Och det här finns ju konkurrenter som har liknande lösningar. Så att det här är ju inte, man är ju inte ensamma om, utan det handlar ju mer om att kunna i upphandlingar och så vidare kunna svara likväl som alla andra svarar på den typen av frågeställningar. Så att vara positionerad helt enkelt. Så budskapet här, vi har den förmågan tillsammans som marknaden efterfrågar. Ja, min slutsats är att det som SmartEye presenterade i former av samarbeten och pressmeddelanden och monten i Las Vegas, det har strategisk tyngd. Den säger vi är med i matchen även i framtiden. DMSen kommer här och nu där vi har vunnit 40% av marknaden. När interior sensing och framtidens bilplattformar utformas så är vi också med. För OEM-erna, biltillverkarna, de ställer också olika krav. Och de har motstridiga krav. För de vill ha hög säkerhet och de vill ha Euro NCAP-poäng, men de vill ha låg kostnad och de vill ha få sensorer. De vill inte förstöra sin design. De vill inte låsa in sig i en viss arkitektur. Och det finns ingen lösning som är optimal för alla bilar, alla biltillverkare. Utan det kan se olika ut i olika bilar. Och är man då en mogen Tier 1-integratör, för SmartEye har ju gått från att vara en underleverantör till de här Tier 1-integratörerna. Alltså det finrummet, de som faktiskt pratar med biltillverkaren. SmartEye har ju blivit en sån aktör. Just för att de talar språket och har förmågan att komma in i hjärtat av utvecklingen hos biltillverkarna. Och det bekräftade även SmartEye när jag var på besök i Japan. Att man pratar ju direkt med hjärtat och hjärnan av biltillverkarnas utvecklare. Vilket är otrolig styrka. Så att man säger ju inte här, vi är bäst på allt. Men man säger så här, hur du än bygger bilen så passar vår mjukvara. Vi är positionerade för det. Och då visar man så här, vi vill optimera designen. Alpine har vi visat med dem att vi kan göra det. Vi vill optimera kostnaden och antalet sensorer. Det här är i 3D. Det går alldeles utmärkt med en kamera och lösa det i hela kupén. Vi vill optimera time to market och plattformen. Den här chiptillverkaren som bygger framtidens plattformar. Där är man redan integrerade i det. Eller om man fortfarande är på en konsolideringsresa i den här arkitekturen. Det vill säga att man försöker hitta stegvisa framsteg mot framtidens plattformar. Så med Green Hills visar man att vi kan integreras i chippen utan att det blir säkerhetsproblematik kring det och datakvalitetsproblematik. Så att det här är ju en palett av nyheter som visar en positionering. Och med den här monten och de här pressreleaserna berättar för marknaden att här är vi och vi är att räkna med oavsett vad det handlar om. Det är min slutsats kring det. Men jag sa också initialt att det finns saker att vara väldigt observant på. Och det tar oss in på förväntningarna inför rapport och vad som sker i bilindustrin också. För den har ju också utmaningar. Så låt oss titta på det. Att bilbranschen fightas med utmaningar kring lönsamhet, volymer och inte minst de stora kostnaderna man behöver ta för att utveckla de här nya plattformarna samtidigt som man ska leverera på den gamla tekniken och förfina den. Så givetvis så har vi setbacks i det. Och nu senast då i USA.
Och det är ju på grund av politiska skäl där man stryper subventionerna och man ser att marknaden inte längre kommer efterfråga de nya elbilsplattformarna till exempel. Vilket har gjort att aktörer som Ford och General Motors tvingas att lägga ner fordonsprogram med konsekvens till enorma kostnader. Och hur drabbar det här SmartEye? Ja, det vore ju konstigt om det inte drabbar SmartEye utifrån vilka designwins man har och vad man har varit engagerad i och i tekniken framåt. Men sen får man ju också titta på den totala massan av bilar som säljs. Om det inte säljs ett elektriskt fordon så säljs det troligtvis ett annat fordon. Det är inte så att alla fordon slutar säljas även om försäljningen eventuellt liksom ligger lite flat eller går ner eller som den nu växer lite grann. Så det är ju produktmixen. Så här, vilka bilar är det som rullar ut från fabrikerna och vilken teknik sitter i de bilarna. Sen vore det ju då återigen konstigt om när man har en sån lång plan för att bygga den här och utveckla den här typen av fordon att SmartEye har ju varit med länge och positionerat sig i flera upphandlingar. Vad är det nu som realiseras? Det är ju en kärnfråga, en jätteviktig fråga att ställa sig och då ska vi titta lite djupare på vad bolaget har sagt kring det och vad som hjälper bolaget egentligen framåt. Så vi tar det också. Innan sommaren 2025 så blev ju Martin Krantz intervjuad i samband med Incabin som var en annan mässa då i USA och fick frågan vad är de största utmaningarna i industrin när det gäller mjukvarudefinierade fordonsplattformar, vilket det handlade om här egentligen då. Och då säger Martin, han sa ju redan då att we see a lot of delays all over. You see time plans that were too optimistic. You see big bang approaches trying to do everything at once and you end up with close to nothing in some cases. The software defined vehicle is surely here to stay. We will reach the goal in the end. Han har ju kommenterat det här innan. Och jag tycker att om vi syr ihop då den summan av kommunikation som har varit kring utmaningarna i bilindustrin och hur SmartEye är positionerade så behöver vi ändå gå tillbaka till penetrationsgraden av DMS:er och hur den är fördelad och var vi kommer att se intäkterna framåt. Det tror jag är otroligt viktigt för att också ha rätt förväntningar på rapporterna framåt. Ja, även om SmartEye skulle påverkas av det som händer i den nordamerikanska bilindustrin så är det fortfarande Europa det handlar om under 2026. Det blir alltså ett lagkrav på DMS där man har tagit minst 40% marknadsandel. Och då undrar man, hur mycket av det är redan reflekterat i intäkterna? Och det här går ju igenom kontinuerligt i detalj och det gör ju bolaget givetvis själva i sina uppdateringar. Men vad jag tycker är värt att notera det är att efter Q3-rapporten så av 145 design wins för Europa så var det 36 som hade gått i produktion med 9 OEM:er. Och det är 13 OEM:er och 145 design wins totalt som förväntas då gå i produktion i samband med lagkravet. Och dessutom så har vi Asien som taktar. Och de bilar som har gått i produktion i USA berättade bolaget ökade även i sina försäljningsvolymer. Så att ser det bra ut? Ja, det ser väl bra ut eftersom vi ska in med tekniken i bilar som rullas ut stött av regulatoriska förändringar. Så jag är fortsatt positiv utifrån det då. Men vi måste ju se vad bolaget säger om de är påverkade i Nordamerika eller inte. Ja, jag följer ju i den här bilden både hur många designwins man har, hur många som har gått i produktion och hur intäkterna för automotive ser ut. Och inte bara efter att en bil går i produktion så är det säkerligen så att den inte är i sin fulla volymen utan det är ju någonting som sker över tid. Så vi kommer ju se en volymeffekt av de bilar som går i produktion. Så att vi har både en ökning av bilar med tekniken och vi har också en ökad försäljning av nya bilar med tekniken över tid. Och det ska i sin tur ges en positiv utveckling framåt som förväntas vara ganska signifikant när det gäller tillväxten. Mina förväntningar inför bokslutet Q4 den är att Behavior-benet, de har taktat 50 miljoner nu 3 kvartal i rad och brukar göra 60 miljoner i Q4. Och jag förväntar mig att de gör ett liknande mönster även nu. För det handlar också om hur
kunderna spenderar sin budget. Framförallt inom public sector och så vidare. Sen har vi automotive-benet. Och tittar man då på den här bilden där vi gjorde 49 miljoner i Q3 redan och har fler modeller som går i produktion och att befintliga modeller ökar i takt, så borde vi kunna närma oss även där, kan jag tycka, 60 miljoner. Och då är vi uppe i 120 miljoner i omsättning för Q4. Sen i mina ögon så borde det finnas en uppsida även på den siffran, eftersom vi hade den här Optics-affären, vilket var en engångsaffär för att eftermonterad DMS i bussar och så vidare. Så att vi har också lastbilar som går i produktion med DMS-tekniken, och där har man lite högre intäkter eftersom det också ingår hårdvara i större utsträckning än vad det gör när man bara mjukvaruintegrerar. Så det gör att en optimistisk förväntan skulle vara över 120 miljoner. Och det kommer i mina ögon också ta oss till positivt operationellt kassaflöde, samtidigt som man fortfarande då bränner en hel del pengar i forskning och utveckling. Tillbaks till allt det vi såg här på mässan, så kostar det ju pengar att utveckla, och man bränner då pengar i den kontexten. Men att den underliggande affären, den borde bära sig nu, kan jag tycka. Och sen är det en fråga om hur mycket man gasar fortfarande för att vara relevant i framtiden. Och då kan jag tänka mig att vi fortfarande har en burn rate, och den blir intressant att se vad den ligger på. Men i och med att man säkerställer de här obligationerna så borde det finnas ganska mycket pengar kvar i kassan, samtidigt som vi går mot en upprampning. Så jag har höga förväntningar på Q4. Jag hoppas att Q4 också är lite dopad av den här Optics-affären. Och jag hoppas verkligen att Behavior levererar. Så att ja, jag har höga förväntningar på rapporten. Och jag tror och hoppas att den ska kunna ta oss mot nya kursnivåer. Men det är nästa fråga. Låt oss titta lite grann på det. Då ska vi givetvis titta på mitt bubbeldiagram. Det här är min modell för att arbeta med riskjusterad avkastning. Jag har ju varnat för hypezonen här ute till vänster. När rörelseresultatet är negativt, då är det volatilt. Och ju mer höger man går, desto mer uppvärderad blir man i det här diagrammet. Och nu är ju det här bolaget på väg ut från hypezonen, som jag kallar det, där det är farligt och riskfyllt. Därför att det positiva rörelseresultatet är visibelt. Vi är redan där, men sen har man fortfarande då investeringar i verksamheten som är kostsamma, vilket är väl det som marknaden har frågetecken kring. Bolaget skulle rent teoretiskt kunna sluta investera i allt de gör och börja casha in på den här DMSen. Men det gör man inte, utan man investerar fortsatt. Och det gör ju att det här rörelseresultatet framåt är fortfarande en prognos som jag har diskonterat den utifrån vad bolaget har kommunicerat och även vad uppdragsanalytikerna säger. Men det är ju hög marginal på det som kommer in i de här DMS-intäkterna. Och de kostnaderna är ju tagna när man gjorde själva utvecklingen. Så det ska ju trilla in väldigt mycket pengar på kontot här närmsta åren. Och det ska ta oss åt höger i grafen. Riktkursmässigt, Carnegie har 108 kronor, Redeye har 115. Jag har en långsiktig framtidskurs på 152 kronor. Den är baserad på vissa antaganden. Jag presenterar inte mina beräkningar i detalj, för jag uppmuntrar alla att räkna själva. Och jag uppmuntrar er att titta på Redeye, titta på Carnegie och göra egna estimat. För det är ju inte så lätt att veta exakt hur det här kommer landa. Men jag har byggt det på en logik som är kopplat till det vi känner till om snittintäkter per fordon. Det vi vet om värdet av design wins. Jag har diskonterat en risk i den eftersom jag tänker att allting inte blir som det var tänkt. Och så har jag räknat på det. Och sen är det ju marknaden som ska bestämma vad det här bolaget är värt. Det går ju inte att bestämma multipeln. Det kan ju varken du eller jag göra som sitter med det här. Utan det är ju marknaden som ska bestämma vad de tycker att bolaget är värt. Men jag tycker väl att rikta in sig på Carnegie och Redeyes riktkurser är rimligt för året. Under våren här så förväntar jag mig en upprampning i resultat, som sagt. Och att vi får goda signaler om att bolaget är fortsatt relevant i industrin. Vilket jag tycker att vi har sett nu från Las Vegas dessutom. Så jag ser väldigt mycket fram emot den här rapporten. Jag har höga förväntningar, men jag tror också att den skulle kunna ta oss mot de här nivåerna. Carnegie Redeye nivå. Så det är väl där jag står i den frågan.
Ja, vi ska inte konkludera riktigt än. För Las Vegas bjöd också på ett pris. SmartEye har ju den här alkoholdetekteringen. Alltså de kan avläsa ansikte och ögon för att se om du är alkoholpåverkad. Och den fick man pris för. På mässan så ger man ut innovationspriser. Och det är en rad bolag som får innovationspriser. Och just SmartEye blev då belönade för den här tekniken. Och det är ytterligare ett tecken på att man är i framkant och troligtvis och förhoppningsvis någonting som marknaden då efterfrågar. Så det är väl ytterligare en positiv nyhet som får avsluta. Och sen får jag återkomma givetvis efter rapporten för att se hur den var och hur nöjd jag blev med den. Så tills dess, tack för att du har lyssnat och häng med på premium eller ge gärna ett frivilligbidrag så säkerställer jag att jag faktiskt fortsätter att dela mina tankar, för det är inte givet framåt. Vi ses och hörs. Hej!